Hej, varmt välkomna att lyssna till en predikan sänd från Joping kyrka. Jag heter Thomas Henning. Jag skulle ha varit här på en fysisk gudstjänst den 6 december, men det blir så här via webben istället. Jag tänkte vi kunde sjunga ändå någon liten adventssång. Ett litet barn av Davids hus. Du får gärna sjunga med där hemma. Idag är det andra söndagen i advent och predikotemat är Guds rike är nära. Och jag ska läsa dagens evangelietext som hämtas ifrån Lukas evangeliet 21 kapitlet, verserna 25-38. Jag läser så. Tecken ska visa sig i solen och månen och stjärnorna. Och på jorden ska hedningarna gripas av ångest och rådlöshet vid havets och vågornas storm. Människorna ska förgås av skräck i väntan på vad som ska komma över världen, till himlens makter ska skakas. Då ska man få se människosonen komma på ett moln med makt och stor härlighet. När allt detta börjar, så räta på er och lyft era huvuden. Ty er befrielse närmar sig. Han gav dem en liknelse. Se på fikonträdet och alla andra träd. När det börjar knoppas, då förstår ni av er själva att nu är sommaren nära. På samma sätt vet ni när ni ser detta hända att Guds rike är nära. Sannoliken, detta släkte ska inte förgå förrän allt detta händer. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. Var på er vakt så att inte era sinnen fördunklas av omåttlighet och dryckenskap och livets bekymmer. Annars överraskas ni av den dagen som av en snara, för den ska komma över alla som bor på jorden. Håll er vakna hela tiden och be att ni får kraft att undfly det som väntar och kan stå upprätta inför människosonen. Ska vi be. Herre, tack för att vi ännu en gång får fira gudstjänst och lyssna till ditt ord. Välsigna de tankar jag vill förmedla. I ditt namn vill jag be. Amen. Advent, det betyder ankomst. För den kristna kyrkan har det här ordet betytt Herrens ankomst. De här veckorna uppmärksammar och firar vi att den Messias, Gudason, som gamla testamentets profeter förutsatt skulle komma och skulle upprätta Guds rike, han har nu kommit. Han föddes av jungfrun Maria och han fick namnet Jesus. Och med Jesu framträdande i världen så förkunnas det att Guds rike är nära, enligt Markus 1:15 bland annat. I det där uttrycket att Guds rike är nära finns en dubbelhet. Det skulle också kunna uttryckas på följande sätt, att Guds rike är nu här.
Alltså, Guds rike är något som kom med Jesu framträdande i världen när han föddes och när han sedan också framträdde för att verka och förkunna. Men det kan också anas en liten fördröjning i det här uttrycket. Snart här, skulle vi kunna säga. Det är ännu inte upprättat, detta Guds rike, i sin fullhet. Vi kan inte fira liksom fullt ut ännu. Får jag ta en bild? Det är som när man står där på skolgården för att ta emot studenterna på avslutnings- eller examensdagen. Dagen är inne. Testerna är gjorda, betygen är satta. Allt är klart. Ändå så ska de där studenterna komma ut innan firandet fullt ut kan börja. Guds rike är här, men det väntar ytterligare ett framträdande av Herren själv innan allt är färdigt. Det är någonting som återstår. Jesus ska framträda på historiens scen ännu en gång. Slutligen etablera Guds rike i härlighet och makt. Och vi firar advent alltså för att Herrens ankomst redan har hänt. Men också för att förkunna, han skall komma ännu en gång. Han skall framträda och slutligen ska Guds rike etableras i sin fullhet. Vår text talade om detta, att människosonen, Messias, alltså Jesus, ska återkomma. Och vi läste i vers 27, med makt och stor härlighet. Och jag vill säga några ord om detta med Jesu återkomst som en historisk händelse, framtida händelse. Det har ännu inte skett, men det ska ske. Den här texten jag läste nu idag läses i många kyrkor den här söndagen som följer kyrkans år. Vi har kanske trott att det främst är frikyrkan eller pingstkyrkliga som talar om Jesu återkomst eller igenkommande. Nej, den kristna kyrkan har alltid trott och förkunnat att han som kom ska komma åter en dag. I den apostoliska trosbekännelsen som man räknar med har sina rötter ända från 200-talet. Som läses i många kyrkor varje söndag. Och i den så talas det om hur Jesus dog, blev begraven, uppstod, uppfaren till himmelen, sittande på Faderns högra sida. Och så kommer det därifrån, igenkommande, till att döma levande och döda. Det här är en av den kristna trons stora grundtankar. Att han som kom, föddes i ett stall i Betlehem, han ska återigen igenkomma och bli verklig på historiens scen. Talet om hans återkomst har alltid mötts av ifrågasättande. Och i någon mening är det på ett sätt ett dårskap. Och du som lyssnar kanske tänker att jag har nog problem med att Gudasonen föddes som människa, att han dessutom ska komma tillbaka igen. Troende har ibland gömt det här budskapet, kanske på grund av den här dårskapen på något sätt. Eller eftersom vi inte riktigt kan kanske greppa det här budskapet fullt ut, så har en del ibland omtolkat det till ett andligt återkommande i våra hjärtan. Eller att Jesus har på något sätt återvänt tillbaka genom sin församling eller kyrka. Och kyrkan beskrivs ju som hans kropp, Jesu närvaro på jorden idag. Men det har aldrig varit den kristna trons tanke att det bara skulle vara ett andligt återvändande i våra hjärtan. Eller ett återvändande genom kyrkan.
Det är ett återkommande eller igenkommande där han ska fullfölja sitt uppdrag som frälsare och gripa in i mänsklighetens historia på ett alldeles särskilt sätt. Och texten talar om detta som ska ske. Han kommer till dom, men också slutligt besegrande av den onde och för att upprätta Guds rike i fullkomlighet. Det här talet har hörts genom den kristna historien. Och det ser ut att dröja. Det har varit sig likt. Det sa man redan på Nya testamentets tid. Petrus, som har skrivit en av breven i Nya testamentet, han kommenterar just det där. Men han säger också, men det är inte riktigt som ni tror. Att det dröjer och det blir väl aldrig av det där med Jesu igenkommande. Han säger att Gud har ordning på tiden för Jesu återkomst. Det är bara vi som egentligen uppfattar att det dröjer. Det här har varit omdebatterat och troende har spekulerat kring hans återkomst på ett sätt som ganska ofta har varit felaktigt. Och redan Paulus måste korrigera det troende i deras föreställningar om Jesu återkomst. Omdebatterat och svårt att förstå. Men det innebär inte, eller det är ingen anledning till att sluta tala om hans återkomst eller på något sätt förvränga tron på att han ska återkomma. Hur ska han komma tillbaka? Ja, den frågan har också intresserat troende i alla tider. Jag ska inte fördjupa mig i de tankarna och texterna för mycket, men i vår text finns en kommentar kring detta där det heter så här: då ska man få se människosonen komma på ett moln med makt och stor härlighet. Ingen av oss kan riktigt pejla innebörden i just de orden. Men det finns alldeles uppenbarligen en synlighet där all hans makt och härlighet ska synas och uppenbaras. När Jesus inför sina lärjungars häpna ögon lämnade den här världen och for till himlen, så berättas det där hur lärjungarna stod och tittade efter honom. Och så kommer en ängel där och talar till de häpna lärjungarna. Du kan läsa om det i Apostlagärningarna 1. Galileer, sa det, varför står ni och ser mot himlen? Den är Jesus som har blivit upptagen från er till himlen. Och så kommer det: skall komma tillbaka just så som ni har sett honom fara upp till himlen. Det finns naturligtvis fler bibelord som beskriver hur det ska ske. Vi lämnar det i den här predikan. Men när han kommer ska det inte finnas någon osäkerhet om att det är Jesus som kommer. Det är han som kommer med makt och stor härlighet. När ska han komma? Ja, Bibeln säger att det ska ske vid tidens slut. Men det finns ingen preciserad datering. Världen och människan kommer att gå mot sitt slut, säger Nya testamentet. Första Korinthierbrevet, det 7:e kapitlet, heter det: ty den värld som nu är går mot sitt slut. Världen, mänskligheten, går mot tidens slut. Men det här är faktiskt ett budskap som inte bara kristna har, utan vetenskap bekräftar egentligen sanningen i det här påståendet. Förutsättningar för mänskligt liv kommer att upphöra på den här jorden. Det ligger åtminstone så långt bort så att det är ingen anledning för våran del att bekymra oss om det, åtminstone vad det gäller just detta, att solen faktiskt kommer att mista sitt sken. Det vet vi, men det ligger tiotusentals miljoner år kanske i framtiden. Men ändå idag vet vi att
Sannolikheten har ökat dramatiskt för att människan på egen hand ska underminera sin egen existens. Alltså, tiden går mot ett slut. Och då, det är då han kommer, Jesus. Men frågan om när, den finns ju där. Men den är inte möjlig att fastställa enligt Nya testamentet. Den tiden, dateringen, ligger i Guds hand. Och Jesus själv verkade dämpa lärjungarnas intressen för den frågan. Innan han lämnar dem så ställde de frågan till honom: när ska du komma och när ska du upprätta ditt rike igen? Då säger han: det är inte er sak att veta. Idag skulle han kanske ha sagt, Jesus, ni äger inte den frågan. Det är Gud som äger den. Den kristna historien kantas av försök att tidsbestämma hans återkomst. Jesus talar och Bibeln talar däremot om tecken som pekar på hans ankomst. Tecken som egentligen har varit synliga i alla tider. En del av dessa tecken har vi läst här i vår text ifrån Lukas evangeliet. Du får gärna läsa den här texten igen för dig själv och begrunda de här olika tecknen. Och troende har egentligen i alla tider sett dessa tecken på hans återkomst. Och därför har troende i alla tider också upplevt det, att det är nära nu. Det är snart han är här. Jag ska sluta med den där frågan: varför ska han komma tillbaka? Jo, det handlar alltså om en räddning och frälsning och ett fullständigt upprättande av Guds rike. När Jesus framträder, när han kommer, så kommer han alltid som en frälsare. Så presenterades hans första ankomst. Du vet att änglarna förmedlade budskapet till herdarna och säger: idag har en frälsare blivit född åt er i Davids stad. Och när han kommer till oss människor enskilt, så kommer han som frälsare. När han återkommer en dag fram på historiens scen, synlig, märkbar för alla, så är det också då som frälsare. Han ska slutföra Guds frälsningsplan. Han kommer för att rädda mänskligheten. Han kommer för att slutligt besegra det onda. Han kommer för att upprätta Guds eviga rike. Hans återkomst är vår räddning. Och jag ska sluta med ett hälsningsord som faktiskt finns i Bibeln och som jag tror att kristna genom alla tider egentligen har sagt till varandra, och det är följande: amen, kom Herre Jesus. Ska vi be. Herre, tack för att du kom en dag. Med dig kom också ditt rike till oss på ett särskilt sätt. Du ska återkomma för att slutföra din frälsning och på ett fulländat sätt upprätta ditt rike. Jag tackar dig för detta. I ditt namn jag ber. Amen. Jag tänkte att vi kunde avsluta den här predikan och gudstjänsten med att sjunga: gå Sion din konung att möta. Vi kan väl sjunga två verser. Och jag har min svägerska med mig här som kompar också på gitarr eller på pianot. Jerusalem, gläs åt din bud, ströpa.